Como, klyftan, vi klarar det! Vi ska bara över klyftan, Como. Sen är vi framme! Nej, Como. Gör inte det. Inte klyftan. Vad som helst, förutom klyftan. Nej, Como! Nej! Nej! Jag kan inte. Det är en för fantastisk scen. Men jag måste. För Como. Felix recenserar. Hej och välkomna till Felix recenserar. Och idag ska vi kolla på Dingo Pictures ikoniska mästerverk och den underbart dåliga filmen Balto. Det här är faktiskt första gången jag ser den här filmen. Men det är många som tror att jag redan har recenserat den eftersom vi visat Comos dödsscen typ 800 gånger i olika recensioner. Det är ju dock en sån klassisk scen som alla känner till trots att de inte har sett hela filmen. Ungefär som Rosebud-scenen i Citizen Kane eller när Gandalf slåss mot Balrogen i Sagan om ringen. Så det är ju inte så konstigt egentligen. Comos dödsscen är nämligen med i trailern, eller förlåt, trailorn, till den här filmen, som följer med i typ alla Dingo Pictures VHS:er och DVD:er. Dingo Pictures är ju, som många säkert redan vet, det enda filmbolaget som skryter om att deras DVD:er har mer trailers än faktisk film. DVD-omslagen till Dingo Pictures filmer brukar ju nästan vara lika stora katastrofer som själva filmen. Och det här omslaget är inget undantag. På framsidan ser vi tre sälar som ser ut som att de delat på ett ton Mariana och Balto ser snäll och gullig ut när han i filmen ser ut som ett jävla kloakmonster. Baltos ena framben ser dessutom ut att vara hälften så långt som de andra. Men överlag så är det ändå inte helt åt helvete. Jag menar, de stavar ju faktiskt rätt i titeln, vilket de inte alltid gör. På baksidan sen finns det en helt gul isbjörn som käkar glass och tre fiskar som ser ut att flyga ovanför vattnet. Och slutligen så står det att filmen är 33 minuter lång när den egentligen är 31 minuter och 29 sekunder. Nej, vi kan ju avrunda det. Uppåt. Till 33 istället för 32. Jag vet inte, det bara känns som en bra siffra. Jag tänker dock spara baksidestexten tills vi kollat en bit in i filmen, för den är rätt spektakulär. Så vad säger ni, ska vi börja glo på det här pissmöget, eller jag menar, det här mästerverket? Jag tar det som ett ja. Filmen inleds på Antarktis, och sen klipper vi direkt till Arktis. Okej, jag vet att animerarna antagligen är ett gäng sjuåringar som Dingo Pictures låst in i en sweatshop för att kunna producera sina filmer så billigt som möjligt, så det kanske är lite för mycket begärt att de ska gå ut lågstadiet, men fucking pingviner och isbjörnar finns på varsin sida av jorden! Vi befinner oss tydligen i Alaska och den här isbjörnen tycker att det är lite kallt. Den här sassy sälen tycker dock att han snackar strunt. De här två missbildade spottklumparna ska föreställa filmens comic relief karaktär. Om det inte passar kan du alltid flytta till Sahara. Sahara, där är det för varmt för mig. Alltid är det något fel. Jag ser fram emot scenen där isbjörnen biter av huvudet på sälen och käkar upp den. Typ som den hade gjort i verkligheten. Snälla, säg att det kommer att hända. Sen kommer en unge med mansröst gående. Låt honom vara, han tycker det är kallt. Man ser verkligen att han lagt mycket tid på att göra sina ögonfransar fina. Särskilt den där ögonfransen som sticker ut. Den är nog hans favorit. Ungen, som heter Nico, säger att han ska ta med en halsduk till isbjörnen. En halsduk? Varför skämmer du bort honom? Kolla bredvid isbjörnen där. Vad fan är det för jävla markör? Den blinkar till på flera ställen i den här filmen och man har kunnat se den även i andra Dingo Pictures-filmer. Det skulle kunna vara en placeholder som visar att de skulle lägga in någonting här, men så gjorde de aldrig det och glömde ta bort markören. Eller vänta lite, den är faktiskt misstänkt lik penselmarkören i Paint. Jag vet inte vad de använt för program när de animerat det här, men det kan ju knappast varit så dåligt programmerat att en fucking markör kommer med i bilden när man sparar den. Då måste de alltså ha tagit en screenshot med markören i bild istället för att trycka på spara som direkt. Det är så jävla dåligt så det nästan är en fucking bedrift. I alla fall, sen ska de gå och fiska. Jag är bara ute och går med min tama isbjörn. Det är inget konstigt. De kommer fram till världens ände ser det ut som, och nu har Nikos kläder helt plötsligt bytt färg. Snyggt där!
En annan snygg detalj är att i nästa bild så kuttas isblocket i bakgrunden av längre till vänster än isblocket i förgrunden. De kan alltså inte ens göra sina fula avkuttningar rätt längre. Havet här är också asbra animerat. De har bara lagt in en massa ljusblå Tetris-block som åker över bilden och man kan räkna varenda jävla pixel. Jag vill också ha fisk. Ja, men fånga en då. Men det är så kallt. Snyggt och hela bilden bara hoppar till där. Måste säga att det var ett jävligt bra stilval. Då plötsligt dyker Balto och en tjejhund som heter Judy upp. Timbo, ta bort labbarna. Det är Nikos och Judys fisk. Bit honom i benet, Balto. Vad fan sa han? Bit honom i benet, Balto. Han säger det så jävla casual. Tortera honom en gnutta. Det tycker han bara är kul. Jag tycker han själv sammanfattar det rätt bra 5 sekunder senare. Det var det värsta jag har hört någonsin. Niko tycker tydligen att björntortyr är jättekul. Alltså det där jävla skrattet. Det matchar ju inte alls med hans röst för fan. Låt honom vara. Sen kutar Balto iväg som en jävla fällkniv och kommer till tomtens verkstad. Eller okej, den lilla byn Nome. Och där stöter han på Dark Balto. Seriöst, de har bara tagit samma modell som de har till Balto och målat den svart istället. Du försöker ställa dig in hos Judy igen. Det är riktigt äckligt att se. För att vara rättvis så är hela filmen rätt äcklig att se på. Jag ska visa Judy vem det är som är den starkaste och klokaste av oss båda. Lägg av, Komo. Holy shit, det är Komo! Hur kunde jag missa det? Redan nu är det ju nästan som man börjar gråta. Komo står här, stolt och rakryggad. Helt ovetande om den hemska död han snart kommer gå till mötes. Men okej, jag får ta mig samman. Sen kommer Baltos ägare, som är exakt samma snubbe som nybyggaren från Pocahontas, och säger att de ska träna. Eftersom att Komo är den bästa och coolaste hunden i världshistorien så vinner han såklart racet. Komo vann! Den där repliken. Komo vann! Det låter fan som att de spelar in det på någons dödsbädd. Bra, Komo! Men du, Balto, kunde allt varit lite snabbare. Fan vilken bra coach han är. Nästa gång kan du prova att inte förlora, så kanske du vinner. Förresten, bara kolla vilka fula miner de har här. De har bara dragit några extra streck i paint och det ser för jävligt ut. De har ju fucking jokerminer båda två. Men du, Balto, kunde allt varit lite snabbare. Sluta nu. Nu går vi hem. Sluta med vad? De gjorde ju ingenting. Isbjörnen och säljäveln slog tydligen vad om vem som skulle vinna och isbjörnen förlorade och måste fånga fisk till säljäveln. Hjälp! Hjälp! Det där var ju skittråkigt, men det är inte över än. Den här exakta animationen är med i filmen typ 5 gånger som ett jävla running gag. Jag kollar nog hellre på lite mer björntortyr. Bit honom i benet, Balto. Lite senare är Balto ute och letar efter Judy och ungjäveln. Precis som typ varannan bild i hela den här filmen så är den här bilden avkuttad i kanterna. Men tro det eller ej, det finns faktiskt en logisk förklaring till det här. När man ser den här filmen på en gammal 4:3-tv så syns det inte att det är avkuttat, för då hamnar de avklippta bitarna precis utanför bilden. Anledningen till att allting är avkuttat är alltså att animerarna var alldeles för lata för att lägga in några millimeters blid runt kanterna. Kan inte säga att jag är förvånad. Hur som helst, det visar sig att Nico och de andra barnen har blivit sjuka. De har fått difteri. Difteri? Men det är ju livsfarligt. Precis. Halsen svullnar igen och barnen krävs. Fan vad han tar lätt på det då. Ja, halsen svullnar om man dör lite. Men det går säkert över med lite varmt te. Och förresten, vem fan pumpar in luft i hans ögon? Det ser ut som att de ska sprängas och skvätta ögonsaft över hela rummet för fan. För att rädda barnen måste de sticka till Anchorage för att hämta medicin. Det finns dock ett litet problem. Det är 400 mil till Anchorage. När behöver du medicinen? Om 4 dagar. Så de måste kuta 400 mil på 4 dagar? Inte ens om de sprang helt utan uppehåll och slet sönder varenda muskel i sina ben skulle de hinna det för fan. Hela byn har samlats på torget i byn för att hitta en lösning. Vilket är rätt korkat i och med att difteri är... mycket, mycket smittsamt. Är en person där smittad så dör ju snart hela byn. Matt måste åka till Anchorage med slädhundarna. 2 frågor. Vad fan gör de här österrikiska jägarna i Alaska? Och vad fan har hänt med den ena snubbens stövlar? Det ser ut som 2 gigantiska klövar. Matt säger att det är omöjligt. Men hundarna kanske kan på egen hand. De vet vägen. Eftersom att ingen har någon bättre idé så går de med på att skicka iväg hundarna ensamma. Men först ska de köra något jävla hungerspel för att se vilken av hundarna som är snabbast och starkast och ska få äran att hämta medicin. Vore det inte smartare att spara på deras krafter så de faktiskt har en större chans att nå fram?
Jaja, nu blir det avancerad Dingo Pictures animation. De visar nämligen 8 exakt likadana hundar samtidigt. Jävlar i, det var spännande! Komo, komo, komo! Balto, Balto, Balto! Bait! Bait! Balto vinner i alla fall och han och Judy blir utvalda till att springa och hämta medicinen. Men Judy vill inte lämna Nikos sida. Jag älskar dig, Judy. Alltså, karaktär som ska uttrycka starka känslor i Dingo Pictures filmer, det funkar aldrig. Det blir bara så jävla tafatt. Så Komo tar Judys plats och de får små påsar runt halsen som ska föreställa 2 brev till sjukhuspersonalen i staden. Har de knycklat ihop breven och lagt dem i 2 påsar eller? Ni har högst 3 dagar på er till att komma tillbaka. Det klarar ni om ni inte tar någon rast. Ni måste springa hela tiden. Fast nyss hade de ju 4 dagar. Så det där jävla racet tog en hel dag. Då kunde ju bara valt 2 random hundar och skickat iväg dem direkt. Och haft en mycket större chans att lyckas. Och... alltså jag pallar inte. Den här filmen är för fan digital hjärncancer. Och om Balto inte klarar det så gör jag det i varje fall. Fast vi vet redan att du inte kommer klara det, Komo. Men okej, nu har filmen kommit igång och storyn är etablerad. Låt oss nu se vad DVD-omslaget har att säga om den här biten. Det är vinter i Alaska. Nome, som är en liten by nära Nordpolen, är avskuren från omvärlden. Detta hindrar inte björnarna från att leka med sina vänner. Vilka jävla björnar är det de pratar om? De nämner isbjörnen efteråt som att han leker med de andra björnarna, men vi har inte fått se någon annan björn än honom. Den klumpiga isbjörnen, de kloka sälarna och slädhundarna. Sked på stavning där. Och när exakt lekte Balto med en björn? Plötsligt blir björnarna sjuka, en efter en. Difteri, säger läkaren, men det finns inte medicin nog. Fast det är ju barnen som blir sjuka, inte björnarna. Fast vänta lite nu här. Nico hänger ju både med slädhundarna, sälen och isbjörnen. Så om man byter ut björnarna mot barnen så funkar ju typ det här. Så de har alltså skrivit björnarna istället för barnen. Vad fan, Dingo Pictures? De snabbaste slädhundarna, Balto och Kimo. Kimo! Kimo! Han heter Komo för fuck's sake. Alltså nej, jag är klar med den här jävla skiten. Vi fortsätter kolla. I alla fall, de springer iväg och kommer till... klyftan! Men vi som kan den här ikoniska scenen utantill vet att de kommer hoppa från andra sidan när Komo dör, så de är säkra för tillfället. Den här älgen, eller vad fan det här tryndjuret ska föreställa, hoppar också över stupet. Okej. De hinner dock inte långt innan de blir jagade av vargar. Alltid lika snyggt när en ljudeffekt är totalt frikopplad från det som händer i bild. Musiken här är också sjukt konstig. Det är som att de har tagit en asunkig funklåt och kört den genom en rostig mixer. Alltså, jag vet inte fan om man ska beskriva det. Efter den här intensiva jakten är de tvungna att lägga sig ner och vila. Men så ligger stan precis runt hörnet. Hoppa doppa da, så tokigt det kan bli. Jag måste ändå säga att det är jävligt imponerande att de lyckas springa 400 mil på en eftermiddag. Eller ja, 400 kilometer om man ska tro omslaget. Och 40 mil om man ska tro den här snubben. Det ligger 40 mil bort. Är det så jävla svårt att bara välja en utav dem? Gillar förresten också att de går in i vad som antagligen ska föreställa en grotta. Och sen när de lägger sig ner är de på öppen mark precis bredvid ett berg. I alla fall, när de kommer fram till sjukhuset nästa morgon möts de av en läkare som läser brevet de tog med och kommer med medicin. Vakna nu, Balto och Komo. Vakna genast. Hur vet han vad hundarna heter? Stod det i brevet eller? Barnen håller på att dö och vi behöver medicin snabbt som fanken. Förresten, har du sett mina fina hundar? Den ena heter Balto och här är en bild på när han var en valp och lekte i trädgården. Really? Doktorn fyller deras små påsar med medicin, antar att det är ett högt kilopris på hans droger, och de springer tillbaka till byn. På vägen tillbaka börjar det dock snöa, åtminstone i en ruta mitt i bilden. Och de fastnar i en snöstorm. Hundjävlarna blir helt utmattade och somnar på vägen. Och nästa morgon väcks de av den här älgen. Det låter för fan som ett magproblem. Vad fan är det ens för något? De börjar gå igen, men Komo har börjat ge upp hoppet. Barnen är säkert redan döda, ska du se. Så som han säger, det låter det som att han menar, det är lugnt, barnen är säkert redan döda, så vi kan ta det chill. Det är ju precis det ni ska förhindra, för fan. Sen kommer de tillbaka till klyftan. Vi har nu kommit till filmens mest ikoniska scen.
Jag vill inte förstöra den här uppvisningen i cinematografisk och berättarteknisk perfektion. Så låt oss bara se den här scenen från början till slut. Komo! Komo! Klyftan! Vi klarar det! Vi ska bara över klyftan, Komo. Sen är vi framme! Nej, Komo! Nej! Det finns inga ord för att beskriva denna magnifika scen. Bara låt dess fulla tyngd sjunka in i din själ. Så ska vi försöka gå vidare. Både med filmen och med livet. Och direkt efter den här scenen klipper de till filmens äckliga comic relief-karaktär. Det är ju för fan som att de i slutet av Titanic skulle klippa in en snubbe som säger: ja, nu simmar han med fiskarna! Fast samtidigt så är det ju bra att de ger oss tillfälle att skratta efter en så hjärtskärande scen. Så låt oss se vad det är för tokigheter de har för sig. Jag har lovat mig själv att om barnen blir friska igen så ska jag fånga så mycket fisk som de kan önska sig. Det behöver du inte. Varför inte? För att det snart inte finns några barn mera. Okej, never fucking mind. Snacka om att vagga in tittaren i en falsk trygghet. Här kommer de roliga karaktärerna. Alla barnen kommer dö! Isbjörnen säger att han ska fånga en fisk till Nico och säljäveln tycker att det låter som en asbra idé. Fisk? Jag menar, fisk, det hjälper alltid. Ja, precis. Nico kommer bli så mycket bättre av en rå fisk. Bara ta den och daska honom i ansiktet med den så ska du se att han blir bättre. Titta, mycket bättre. Sen puttar säljäveln ner isbjörnen i havet för typ femte gången. Vi har hoppat över ett par gånger där det här har hänt och jag skulle kunna visa ett montage över alla gångerna, men det montaget skulle bara bestå av exakt samma animation fem gånger på raken, så jag tror vi skippar det. När de kommer fram till Nikos hus blir de stoppade av Judy. Det var sött av dig, men mat kan inte hjälpa honom längre. Va? Menar du att en rå fisk inte kan lösa alla hans problem? Alltså, var fan är världen på väg? Förresten, kolla på det här nyckelhålet i bakgrunden. Nyckeln till det måste ju för fan väga 15 kilo! Isbjörnen sticker i alla fall ut för att leta efter Balto och ser till så att ungjäveln får sin medicin. Under tiden står Balto utmattad och säkerligen krossad inombords efter Komos död och försöker ta sig över klyftan! Men han är för trött för att orka hoppa. Jag måste vila mig först. Om du vilar nu så somnar du och fryser ihjäl. Vad fan stampar från Goldie? Är det Balto som hallucinerar eller? Men jag orkar inte mer. Han pratar med den som att han har känt den hela livet, så antagligen är det en hallucination. Stampe får Balto att hoppa i alla fall, och sen hasar han sig långsamt mot byn. Men han orkar inte fortsätta särskilt långt, utan lägger sig ner i snön. Hemma i byn börjar nybyggaren Nisse bli orolig och bestämmer sig för att sticka iväg och leta efter Balto och Komo. Vänta, om han hade en flygande släde kunde han väl bara använda den från första början? Aha. Det var bara dåligt animerat. Makes sense. Förresten, vad har de gjort med musiken här? Har de gjort en jävla demonversion av låten eller? Han hittar Balto och isbjörnen som kommit dit precis i tid för att skydda honom från några vargar. Stick iväg, försvinn! Vänta, fick han precis en tredje arm? Bara kolla på det, det är som att det växte ut en extra arm ur ryggen på honom. Eller har den suttit där hela tiden? Vad fan? Vargarna flyr i alla fall och de tar med Balto tillbaka till byn. Här är medicinen. Gudskelov, alla barnen kommer att klara det. Fast egentligen, Komo tog med sig hälften av medicinen ner i stupet, så borde inte då hälften av barnen dö. Tänkte inte så långt va? Förresten, den här bakgrunden. Behöver jag ens säga något? Det ser för fan ut som att huset inte har något tak och saknar minst en vägg. Den lilla inredningsmissen borde han kanske gjort någonting åt innan den där jävla snöstormen drog in. Hjälp mig att bära Balto och hämta en massa filtar. Ja då, jag fryser också och skulle behöva en filt jag med. Eller hur, så jävla orättvist att bara Balto får vara döende. Han ska alltid vara i centrum, den jäveln. Balto? Var är Komo? Lever han? Det gör mig ont, doktorn. Komo var verkligen en fin hund. Så vänta, Balto bara blundade och de tolkade det som att Komo var död. Ja, jag kan tala med hundar. När han somnar betyder det att den andra hunden också somnat in. Det är hundspråk.
Tänk om nu Kumo överlevt och de bara antar att han är död eftersom att Balto blundade. Då kommer han ju dö på grund av dem. Alltså, vad fan? Jag ska aldrig glömma honom. Inte jag heller. Kumo kommer för alltid finnas i våra hjärtan. Sen klipper vi iväg från doktorn för sista gången. De visade dock aldrig att Nico klarade sig, så jag antar att han var en av ungarna som aldrig fick någon medicin och dog. Och självklart avslutas filmen med samma pissiga running gag som de visat typ 5 gånger innan. Alla barnen ska få fisk av dig. Men det var ju bara något jag sa ju. Hjälp! Hjälp! Jag har inte skrattat så mycket sen jag råkade spetsa mig på en påle. Så det där var Dingo Pictures Balto. Behöver jag ens sammanfatta den här filmen? Precis som i alla Dingo Pictures filmer så är verkligen allting helt åt helvete. Animationen, musiken, klippningen, röstskådespelet, manuset. Verkligen allt. Det enda positiva är att storyn åtminstone är lite mer sammanhängande än i många andra av deras filmer. Faktum är att det här nu är den film där storyn faktiskt varit lättast att följa. Vilket är ungefär som att säga att det är den snyggaste bajskorven i Bajamajen. Det är fortfarande en stinkande hög med skit. Men den här tavlan på en hjort är rätt fin, så filmen får 10 av 10. Bra Balto! Bra Judy! Då är det avgjort! Snälla någon. Please. Se, det hade varit flawless acting om det inte vore för den där borren.